Det var en 13-årig flicka som grundade den kungliga akademin i Åbo. Hon var Sveriges drottning Kristina. Per Brahe, som hade skickats som generalguvernör till Finland för att förbättra förhållandena i landet, märkte att det var i stort behov av tjänstemän och präster. Finnarna är ett simpelt folk och det är nödvändigt att det skolas i teologi och politik. Därför beslöt Per Brahe att grunda en kunglig akademi i Åbo. Kungliga akademin fanns till en början i den gamla katedralskolan på domkyrkans södra sida. Idag finns på stället en minnesplatta. Akademins privilegiebrev undertecknades den 26 mars år 1640 och den fick samma privilegier som Uppsala universitet. Kungliga akademin i Åbo var det svenska rikets tredje universitet. Dorpats universitet hade grundats 8 år tidigare och universitetet i Uppsala redan år 1477. Invigningen av akademin skedde med en stor parad. Undervisningen var på latin och akademins främsta uppgift var att utbilda tjänstemän och präster. Första året hade universitetet 11 professorer och 186 studenter, vilka alla var män. Då ryssarna trängde in i Finland under det stora nordiska kriget i början av 1700-talet flydde lärarna och de flesta eleverna till Sverige. Många av de finländare som blev kvar fördes som fångar till Ryssland där de såldes som slavar. Först efter freden år 1721 kunde lärarna och eleverna återvända till sitt universitet i Finland. En av akademins kändaste professorer på 1700-talet var Linnés elev Per Kalm som gjorde en upptäcktsresa till Nordamerika. En annan känd 1700-talsprofessor var Henrik Gabriel Pourtant som anses som den finländska historieskrivningens fader. År 1802 började man bygga en ny akademibyggnad. Grundstenen murades av kung Gustav den IV Adolf. Som ett minne av tillfället finns en relief i akademibyggnaden. Först år 1815 blev den nyklassiska empirbyggnaden färdig. Numera verkar Åbo hovrätt i byggnaden. Efter att universitetet och största delen av Åbo förstörts i en av Nordens största bränder flyttades Kejserliga akademin till Helsingfors. Den fick nu namnet Kejserliga Alexanders universitet. Universitetets uppgift var att utbilda Finlands ungdom till kejsarens och fäderneslandets tjänst. Alexanders universitet blev Finlands kulturella centrum och där bidrog Johan Wilhelm Snellman, Johan Ludvig Runeberg, Elias Lönnroth och Sakris Topelius till att utveckla den finländska identiteten. Den tyska arkitekten Carl Ludwig Engel, som hade planerat universitetsbyggnaden, fick också i uppdrag att planera ett nytt universitetsbibliotek. När denna byggnad en gång blir färdig kan inget universitet i Europa förevisa en vackrare biblioteksbyggnad.
Först på 1870-talet fick kvinnorna möjlighet att studera vid universitetet, men det behövdes en speciell dispens av kejsaren. Emma Irene Åström var den första kvinnan i Finland som utbildade sig till filosofiekandidat. Efter Finlands självständighet 1917 fick universitetet namnet Helsingfors universitet. Universitetets forskning uppnådde europeisk toppnivå inom många områden. Professor Arturi Ilmari Virtanen fick Nobelpriset i kemi. Sedan 1949 har det funnits fler kvinnliga studerande än män.